Jag säger varmt välkommen till Nordnets aktieskola. Det är jag, Alexander Gustafsson, tillsammans med min kollega Frida Bratt, sparekonom här på Nordnet. Vi kommer att gå igenom grunderna i sparande, aktier, fonder, vilka kontoformer, nyckeltal för att jämföra fonder, principer för aktieanalys och inte minst besvarar vi ju era frågor, de vanligaste frågorna vi får och en hel del som ni har skickat in. Här har du basen att kunna bygga det vidare ifrån. Vi har fokuserat på praktisk kunskap så att du har en möjlighet att sätta grunderna på plats och sen tips och tricks för att du ska kunna bygga vidare. Så här har du det, det färdiga paketet för att lyckas med sparandet. Jag ska inte hålla det längre för det är dags att köra igång och ta tag i den där kunskapen. Jag säger varmt välkommen till Nordnets aktieskola.